Hej på alla monsterryggar, välkommen till Fajmark öppna paket. Och idag har jag sånt här litet guldpaket. Vi ska se om jag kan lyckas komma in i det. Nu då. Riv och sönder det bara så går det fint. Sådär. Och vad hade vi här? Jo, vi hade en gammal hederlig film. Blues Brothers. Härligt, då vet jag vad jag ska syssla med ikväll. Eller eftermiddag kanske. Ha det bra med så länge. Hej då!